God kväll alla glada på kanalen. Ja. Vi kan börja så här att den här filmen kommer i alla fall att handla om en sån här som är bredvid. Och inte den här. Det är en rolig leksak det där också, men vi ska inte börja med den. Utan precis, en ultraljudstvätt. Vad är en ultraljudstvätt? Jo, en ultraljudstvätt är en maskin som låter sådär. Och jävla namn var han stoppat. Och det går till så här. Att i en ultraljudstvätt så har du ett värmeelement och du har en motor som skapar vibrationer. Sedan har du rengöringsmedel. Rengöringsmedel kan vi börja med. Det är då ett rengöringsmedel som ska blandas mellan 5% och 10%. Ja, jo. 15-20 säger jag för att du ska få ganska effektivt. Det ni kan göra också, det har jag även i ättika. Vanlig enkel ättika. Matlagningsättika helt enkelt. Helst 24% om det finns att få tag i. Jag köper ju min på Biltema då. Men Sune, nu har du fått välling. Nu får du gå. Så. Jag köper ju min på Biltema för 25 kronor per liter. Jättebra grej. Men blandar hårdare. Det är ju själva tvättmedlet och vibrationerna tillsammans med värmen som gör att sot, koks, beläggningar, allt möjligt sånt där släpper. Vad kan du tvätta i en ultraljudstvätt? Ja, du kan tvätta bestick, smycken, klockor, armband, bildelar, traktordelar, förgasare, allt möjligt. Så de är bra grejer. Den här är 15 år gammal. Den köpte jag för 67 000 då. Och jag ska vara riktigt ärlig nu och säga att den här, den har använts mest till att tvätta delar till motorsågar och liknande, mer än att tvätta förgasare. Varför? Ja. Den är lite omständig helt enkelt, för att du måste ha ganska mycket i en sån där med vatten och grejer. Och det är inte så bra tycker jag att ha sån där rengöring stående så länge som helst. För att jag tvättar inte förgasare i en stor mängd oftast, utan jag tvättar få förgasare. Så hur kan man då göra? Jo, man kan ta en, till exempel. Och det går ju även bra då med en sån där roterande fotfil till exempel. Blir det vibrationer av din rakapparat, blir vibrationer av en massagestav, blir det jättebra vibrationer av, kan jag tänka mig. Den är ju kanske till och med att föredra, för den kan du ju doppa. Den brukar ju oftast vara IP-klassad så att säga. Tål väta. Ja, vi lämnar den biten, men i alla fall. Så. Här är det då vatten. Och nu även lite medel. Så.
och så doppar du det du ska köra då. Du kan skruva fast en sån här på en träbit i en L-profil med två knäktar. Och så kan du spänna fast den eller göra en fastsättning, eller så skruvar du bara fast den i ditt verkstadsbord eller liknande. Så tar du då din maskin. Och nu kommer det låta lite grann, ja. Jag tror ni förstod poängen. Jag hade velat haft en slip. Jag har en slipmaskin som går så här, va. Och när den står och dunkar emot den här där, så blir det jättebra vibrationer. Jag hittade den dock inte. Jag slog ett telefonsamtal till far och den var ju naturligtvis där borta. Han skulle slipa någon panel eller vad fan det var. Skitsamma. Jag tror ni förstår. Allting som är drivet som ger vibrationer duger ut bra. Det har varit en lång dag idag. Mycket stress. Utmärkt till att skapa rengörande vibrationer. Ett annat sätt man kan ta, det är att ta dina diskmedelstabletter som du har till diskmaskinen naturligtvis. Och så tar du en kastrull och så tar du vatten. Och även där lite ättika. Och så kokar du det. 3 minuter. Ta av membran. Ta av kåporna som sitter för membranen. Om du har ett filter i förgasaren, vilket inte alla förgasare har, plockar du det. Så blåser du rent, så rent du kan innan. Och så lägger du ner det i det kokande vattnet. Och du kan lägga det på en sked. Så att skeden får ta smällen ner mot botten. Förstår ni? Det skapar också mera vibrationer i kastrullen när det kokar. Koka 3 minuter. Och vips, så har du oftast till 9 fall av 10 en ren förgasare. Hur gör man sen? Ja, jag tar vatten, spårar den kallt och sen tar jag tryckluft och blåser den torr. Jag tar även brake cleaner eller bromsrengöring som jag säger på svenska. Och blåser i. Så är det torrt, fint, snyggt, prydligt. Gasen driver ut vattnet och bromsrengöringen tar de sista beläggningarna. Och så blir det torrt, framförallt torrt. Jag lägger oftast membranen, om de inte är helt slut eller väldigt, väldigt dålig, lägger dem i rapsolja under tiden jag gör det här. Och sen torkar jag av dem med hushållspapper, sätter jag tillbaka dem med sågen eller gräsklipparen och provar. Och samma där, 9 fall av 10, grejerna funkar. Ja, jag vet inte om jag kan säga så hemskt mycket mer, men i min värld så funkar diskmedel och kastrull 10 gånger bättre än hemmagjorda ultraljudstvätten. Men det är klart, får du till det här och det skakar riktigt rejält och du har varmvatten, tänk på att det måste vara varmvatten in här, så jo, det går, det gör det, om du bara har en förgasare och du kanske ska göra det en gång per år eller en gång 50 år eller vad fan det gäller. Men jag skulle nog använda kastrullen istället. Det finns ultraljudstvättar på Biltema och säkert Jula, Kjell & Company kanske de har, jag vet inte. Det finns i alla fall på nätet. Och ja, jo, alltså ja, visst. De gör väl sin funktion och håller sitt jobb, det gör de väl, men har du inte en verksamhet eller väldigt mycket att tvätta, som smycken, maskindelar eller liknande som är väldigt åt det där hållet,
EGR-ventiler och liknande. Håll, köp en kastrull istället tycker jag. Det är mycket billigare. Och så går du och köper maskindiskmedel på Lidl. V5 Lidl, det är fan bland det bästa maskindiskmedlet när det gäller just sånt här. Jag lovar det, och billigt är det. Ja, det var det jag hade om det där. Så tjo på den saken, så hörs vi. Nej.